1358, lärmötet 2BC vux 5109. Jag ska göra B, den här. Jag ska göra exakt lika. Så om jag döper den här med 1, 2, 3. Alltså jag menar att jag ska göra exakt lika som jag har gjort med A, den här A. Så jag ska använda ettan först. Så letar jag efter A, så negativ 7. Det är min x minus A multiplicerar med 3. Det är min y plus z som är negativ 3. Är lika med negativ 22. Så får jag negativ 10. Fortfarande. Nej, förlåt. Jag gjorde helt fel. Tänk här på A fortfarande. B är jag nu. Jag är i B. Okej. Okay. Okay. X är lika med y är lika med z är lika med 1. Så det betyder x, y och z är 1. Så x är 1. Minus A multiplicerar med 1. Plus 1 är lika med negativ 22. Så får jag negativ A plus 2 minus 2 är lika med negativ 22 minus 2. Den här blir 0. Så minus A är lika med negativ 24. Multiplicerar vi båda med negativ 1 så får vi A är lika med 24. Den fick vi. Ska vi fortsätta? I kanta 2-1. Rätt lätt efter B. Så x är fortfarande 1. Plus 24 som är A. Multiplicerat med 1. Plus B multiplicerat med 1. Är lika med negativ 1. Den här blir 25. Minus 25 gör vi direkt. Plus B är lika med minus 1. Minus 25. Den här är 0 nu. Så har vi B är lika med negativ 26. Och vi ska titta om de är giltiga. Dessa som vi har gjort i A-delen då. Ska vi titta. Vi ska använda 3 igen. 3 igen kan vi använda. 3 igen här nu då. 3 igen är 1. Och därmed 3 multiplicerar med 1 plus b är negativ 26. Multiplicerar med 1 är det lika med negativ 24. Så ser vi här nu då. 4 där. 1 plus 3 är 4. Minus 26 är det lika med negativ 24. Då vi har negativ 22 som är inte lika med negativ 24. Så svar på frågan om vi kan hitta om det är möjligt att bestämma talen och visa att ekvationssystemet den här då, den här ekvationssystem här kan ha den här lösningen, kan ha den här lösningen. Svaret är nej. Vi kan inte hitta därför att de som vi har hittat A och B, de är inte giltiga när vi har kontrollerat genom att använda ekvation 3.